Okej, okay, nästa. Vilka av funktionerna i föregående uppgiften som jag har klistrat in här också beskriver en växande exponentiell funktion? Ska vi titta på A. Växande. Den här är A. Det betyder A är större än 1 eller K är större än 0. Det är den som vi skulle titta. Okej, okay. Så i A, frågan där, ska vi titta på A här nu då? Det är ju A är större än 0. Så det har vi A som är svar. Okej, okay. Finns det mer? Där är växande, K är större än 0. Så har vi B också. Och sen har vi, den här är mindre än 1, så det är inte. Och den här är ju, just det, här också. Vi har ju ax uppe till 2. När det är, jag suddar lite här. Okay. När det är i är lika med ax uppe till 2 plus bx plus c. Den här a där måste vara större än 0. Då så får vi den här. Så kan vi inte säga egentligen om det är växande exponentiell funktion. Jag såg inte det, förlåt. Så det måste vara bara A. Förlåt, det var fel av mig. B, det är därför det är lite. Saknar skärningspunkten med x-axeln. Alltså, det här är x-axeln. Saknar här. Ska vi se vilken av dem. En exponentiell funktion är hela tiden så. Antingen så eller så. Alltså så nära x, men det kommer inte träffa x. Så A kan vi skriva direkt. B kan vi, C kan vi skriva direkt. Inte B. C. Och sen ska vi titta på den här också. Hur gör vi om vi kan hitta den? X upphöjt till 2 minus x plus 2 är lika med 0. Det kan vi titta. Så har vi x är lika med p är negativ 1 genom 2 plus minus roten ur negativ 1 halv upphöjt till 2 minus 2. Så ser ni att den här blir negativ. Så får vi bara gå upp så där. Går ner och sen upp igen. Men aldrig träffa x-axeln. Så det är också det som ingår i svaret där. Så C går igenom punkten 2 och 4. Så ska vi titta. Så har vi i är lika med 2 på till 2. Så får vi 4. Så A ingår. B då. Ja, säger jag här. A. B. Så har jag i är lika med 2 multiplicerar 0,7 upphöjt till 2. Så har jag nej, därför den här är 0,49 blir det den här. Så om det är 0,5 hälften av 0,5 är ju 1. Så C. Det var C. A. Deras, min hjärna säger att det går ner. Aha. B denna gången. Okej, okay, så i är lika med 2 plus 2, så får vi 4. Så svaret är ja. Och sen D, så har vi i är lika med 4. Är 2 upphöjt till 2, minus 2. Plus 2. Och det är ju 0 den där. Så är vi 4. Så det är ju ja. Så svaret för C är ju A, B och D.